Sverige J timmerstugan kan byggas på 4x7 meter fotavtryck men ger dig 35 kvadratmeter användbart utrymme. Denna timmerstuga fungerar bra som ett rymligt trädgårdsrum med extra sovplatser på loftet för att besöka vänner eller familj. Barn älskar hålan som loft, eller så fungerar den också bra som hyresstuga på din fastighet eller glampingplats. Standard stugpaketet har en vägglocklek på 70 mm, förstärkande metallstänger i väggar samt stormstag och metall insatta genom hela väggen för att säkerställa stor stabilitet och en mycket lång livslängd. Denna stugsats har också högkvalitativa dubbelglasade dörrar och fönster, extra tjocka 28 mm golvbrädor, 90 mm tryckbehandlade grundbalkar, 18 mm takbrädor, loftstege och alla metallfästen. Alla trädelar i denna stuga är gjorda av noggrant utvald nordisk gran.